Okej, dags att börja. Idag är det vecka 7 på kursen och vi ska prata om linjär algebra. Så bygger vi vidare på de klasser vi har sedan tidigare för numeriska typer, så kommer det här ett exempel på en algebraisk struktur som kallas vektorum, som bygger på två typer, inte bara en. Så vi har en typ S som är en typ för skalärer, saker man kan skala om saker med. Och vi har en typ V för vektorer. Och vi kräver att skalärerna är en kropp, det vill säga vi kan addera, subtrahera, multiplicera och dividera. Och vi kräver att vektorerna formar en additiv grupp, det vill säga vi har en nolla, vi kan addera och vi kan subtrahera vektorer. Annars är de här två typerna i grunden oberoende av varandra. De knyts ihop av den nya operatorn scale. Så att scale har en asymmetrisk typ, men den är i princip samma sak som multiplikation. Man kan tänka det sig som att man multiplicerar en skalär med en vektor och får en ny vektor. Och om man nu vill tänka sig uttryck av vektortyp, så vector expression som det står här, parametriserat på en typ för skalärer. Så vektorer vi kan bilda, ja det är nollvektorn. Vi kan ha summan av två vektorer. Vi kan ha minus, unärt minus på en vektor. Vi kan skala om en vektor med en faktor s. Och vi kan ha variabler. Så det är de konstruktionerna vi har i grunden. Sen varje specifikt vektorrum så har man några basvektorer så att man kan arbeta med dem lite mer konkret. Men den allmänna algebraiska strukturen är de här första fem konstruerarna. Okej. Okay. Så de här operatorerna måste också uppfylla vissa lagar. Vi börjar med de här som är på vänster och höger hand om skalningsoperatorn scale. Så som jag sa, det här är ungefär multiplikation. Då kan man se att om vi multiplicerar med 0 så förväntar vi oss att få ut 0. Om vi multiplicerar med en summa så förväntar vi oss att få ut en summa av de två multiplikationerna. Så det är distributivitet. Och multiplicerar vi med en negativ tal, negativ vektor, så får vi en negativ omskalad vektor. Och dessa lagar gäller då för alla skalärer S av typ S. Lite förvirrande här att vi har en variabel som är värde och en variabel som är typ. Och det gäller också för alla vektorer X och Y. Det var på höger sida. Kom ihåg att det som är på höger sida är vektorer. Och det som är på vänster sida är skalärer. Så om vi håller högra vektorn konstant och ändrar på skalärerna så är det multiplikativa beteendet samma här. Om vi multiplicerar med en nolla av typ S så ska vi få en nolla av typ V. Alltså nollvektorn. Om vi tar vilken vektor som helst i rummet och multiplicerar den med noll så får vi origo tillbaka. Om vi multiplicerar storleken med en skalfaktor som är summan av A och B, så ska det vara samma som det ska vara summan av att skala om med x och skala om det med b. Och om vi har en skalfaktor som är negativ så kan vi skala om med det omvända tecknet på skalfaktorn och sen ändra tecknet på hela vektorn. Och det här gäller också för alla ABS i typ S och alla vektorer x. Så notera i den första gruppen av tre lagar så är det hela tiden samma skalfaktor men olika vektorer. Och i den andra uppsättningen av tre lagar så är det samma vektor men olika skalfaktorer. Okej, det var de grundläggande lagarna. Sen finns det två lagar till. Och de här är lite mer intressanta så jag tog dem på en egen slide. Så här har jag skrivit lagarna med bara ett argument till scale. Så då kan man ju undra, vad är det här för typ egentligen? För här uppe har vi haft scale applicerat på två argument. Men om vi applicerar scale bara på ett argument,
Då har vi en funktion från vektorer till vektorer. Alltså den här typen, v till v. Och tanken här då, att som man pratar om skala, om vi skalar om någonting genom att multiplicera allting med 1, så gör vi ingenting med vektorerna. Det vill säga identitetsfunktionen från v till v är resultatet av skala om med faktorn 1. Om vi skalar om med en produkt av a och b, så kan vi välja att först skala om med faktorn b och sen skala om med faktorn a och kombinera dem med funktionskomposition. Så här kommer in en vektor, vi kanske dubblerar dess storlek och sen kanske vi halverar dess storlek. Och det är samma sak som att skala om den med faktorn 2 gånger 1/2 lika med 1, det vill säga ingen ändring. Och den här lagen gäller då också för alla a och b. Men notera att här har jag valt att formulera lagen på funktionsnivå. Alltså det här x:et som jag hade förra gruppen lagar har jag inte skrivit ut alls. Utan man kan skriva ut det, men det ser mer naturligt ut att skriva det på den här nivån. Om man vill göra den lite mer formellt kan man säga att den multiplikativa monoiden, alltså 1 och multiplikation, översätts till en motsvarande monoid där identitetsfunktionen är enheten och funktionskomposition är operationen, den binära operatorn. Och om vi går ett steg till och försöker formulera det här i termer av vad vi har sett tidigare i kursen, så kan vi översätta det till våra välkända H. Så först och främst, den allra första lagen, H, eller scale Z, S00, det är alltså H0 av scale S som funktion då från V till V, som tar 0 på V ena sidan och 0 på andra sidan. Och motsvarande scale S transformerar addition till addition och negation till negation, alltså unärt minus till unärt minus. Och då har jag använt H0, H2, H1 här. Om jag hoppar till nästa grupp av lagar, så kan vi se att 0 här ska transformeras till funktionen som returnerar 0 här. Och då har jag skrivit det som att scale är en homomorfi från 0 till 0f. Där 0f är alltså const 0, funktionen som alltid returnerar 0. Och motsvarande, om jag tittar på den här lagen, så är det här den typ av addition av funktioner som jag har sett förut. Nämligen att scale av en summering ger en summering, fast summering av funktioner i det här fallet. Och den tredje lagen med minustecknet är samma som den förra, samma stil som den förra, från negation till negation på funktioner, alltså unärt minus, lyft till funktionsnivå. Okej, det var den första gruppen lagar, den andra gruppen lagar och vi har den sista gruppen lagar. Och här kan vi se det jag nämnde om monoiderna, alltså scale av 1 blir id och scale av multiplikation blir funktionskomposition. Så totalt sett så kan man då algebraiskt beskriva med hjälp av den här logiken som vi pratade om redan från vecka 2, alla de egenskaperna som man förväntar sig på en linjär algebrainstans. Okej, då är frågan, har vi några instanser? Vi har definierat en klass än så länge, men vi har inte visat att det finns några exempel av den klassen. Så än så länge är mängden av typer som uppfyller den här instansen, eller som finns i den här klassen, är tom. Men vi går ett steg framåt och säger att åtminstone en instans finns det. Och här kan man då först kanske notera att jag pratade inte om i början att våran klass, som jag kallar för vector space, har två parametrar. De här parametrarna var s och v, eller v och s faktiskt. Och vi har inte pratat om två parametrarklasser förut, men det är ett praktiskt sätt här i alla fall då att knyta samman vilken typ av vektorer vi har med vilken typ av skalärer vi har.
I det här fallet så säger jag att om vi har ett fält, en kropp menar jag, av skalärer S, så kan vi se skalärerna själva som vektorer. Och det är det som står här idag. Alla skalärer kan ses som endimensionella vektorer. Och då är skalfaktorn vanlig multiplikation från klassen multiplicative. Och varför fungerar det här? Trots att vi hade en asymmetrisk typ. Vi hade ju typen S till V till V. Men om vi väljer att sätta V till S, då blir typen symmetrisk. Det är S till S till S. Och då är ju precis den typen som multiplikation har. Och reglerna som fanns på den förra sliden är egentligen då, kan vi säga, generaliseringar av de lagar som vi redan har på en kropp. Bara vissa av lagarna dessutom, vi behöver ingen division här. Så det här är vår första instans. Det betyder att vi har alltså ett exempel på ett vektorrum. Det är ett ganska tråkigt exempel, men det kan vara nyttigt att tänka på hela tiden som en basfall. Att vi kan alltid komma tillbaka och se reella tal till exempel som ett vektorrum med endimensionella vektorer. Om vi nu vill gå till tvådimensionella vektorer istället, så jag påminner om klassdeklarationen här och ger ett exempel. Så om vi börjar med datatypsdeklarationen, så jag har sagt att vi har datatyp A här som är axlar i det här diagrammet. Vi har en x-axel och vi har en y-axel. Så datatypen A, den har bara två värden, syntaktiskt x eller syntaktiskt y. Och sen kallar jag en typsynonym här 2D, funktioner från A till R. Så en funktion från A till R ska jag sen då försöka göra till en vektor. Och för att få en liten tydlig illustration av detta har jag ritat ett litet koordinatsystem med x-axeln och y-axeln och två vektorer v1, v2 och dessutom dess summa för att illustrera. Så då tänkte jag fylla i här. Vad är koordinaterna för x-axeln och på y-axeln för v1? Och notera att syntaxen som jag har skrivit här nere, den är alltså inte en påhittad syntax utan en vanlig Haskell-syntax för funktioner. Så v1 och v2 och v3 här är funktioner, det vill säga värden av typ 2D. Så om vi vill definiera en funktion så måste vi definiera den på alla sina indata. Först v1 av x, ja då kan vi läsa av x-axeln för v1, det är här nere och det kan vi se är 4. Och motsvarande y-axeln för v1, om vi går dit så hittar vi 1. Och motsvarande för v2 så kan vi läsa ut att v2s x-axel är 1 och y-axel värde är 3. Så då har vi 1 och 3. Och addition av vektorer. Ja, i den vanliga geometriska tolkningen så är det som figuren försöker visa. Att man tar en vektor, till exempel v2, och flyttar till änden av den första vektorn. Det är den här gula streckade linjen. Och då får man först v1 och sen v2 och då kommer man till v3 som är då summan av dessa två. Och det vi vet från andra kurser är ju att i praktiken så räcker det då att titta på x-koordinaten separat och y-koordinaten separat och addera dem. Det vill säga att vi kan addera den här kolumnen och vi kan addera den här kolumnen. 4 plus 1 blir 5, 1 plus 3 blir 4. Och det kan vi också se att det stämmer. Här har vi 5 som koordinat i x-led och 4 som koordinat i y-led. Okej, så det här illustrerar då att vi faktiskt kan beskriva åtminstone en till instans, nämligen instansen för typen 2D, funktioner från A till R. Och vi kan generalisera det en aning. Vi behöver inte nöja oss med just datatypen A för den här axlar, utan vi kan
generalisera det till vilka axlar som helst. Men låt oss först definiera funktionens instans just för det här fallet. Så det som står här är en instansdeklaration av vector space 2dr. Och då kan man först tänka efter, för att kunna skriva den så behöver vi definiera scale, men vi måste också visa att det redan finns en instans, att det här är en kropp, det vill säga att vi har addition, subtraktion och så vidare på den, det vet vi. Och att det här funktionsrummet är i klassen additive group. Så om vi minns att det finns vilka instanser det finns för additive group, så en av de instanserna är funktioner. Så att funktioner från just A till R ska ju fungera som funktioner från vad som helst det är additiva. Vi gör punktvis addition av dem. Och då bör det också vara så att vi kan göra en punktvis version av scale. Jag kallar den då här för scale f. Så den tar en skalär och en vektor. Vi ser ett reellt tal och en funktion från A till R. Och så ska jag returnera ett värde som är en funktion från A till R här. Och då kan jag skriva, man ofta skriver i för indexet här, så att i till, så det är en funktion från i, där i kan antingen vara stora x eller stora y. Och sen måste jag försöka skala om resultatet från vektorns komponent. Alltså vi har en vektor här som är en funktion och dess it-komponent ska skalas om med faktorn s. Och det kan vi göra genom att bara använda vanlig skalär multiplikation med v applicerat på i. Och vill man läsa ut det här tydligare så kanske man kan sätta i en onödig parentes. Det vill säga det vi har skrivit här att v är en vektor. I det här fallet så använder vi 2d som typ för vektorn och 2d är en funktion. Den vektorn applicerat på i, som då kan vara antingen x eller y, det är ett reellt tal. Och det reella talet, vi, kan vi multiplicera med s. Så att skala om en vektor med s, det är att för varje index skala om den komponenten med x med s. Och som ni kanske noterar, den här raden, alltså definitionen av scale f, använder ingenstans att i är av typen a. Nu ser jag vår typsignatur för scale f här är egentligen onödigt restriktiv. Den är därmed så att vi kan generalisera den. Så här har jag då skrivit samma instansdeklaration fast generaliserad. Så nu står det om vi har en kropp S av skalärer, då är funktioner från A till S för alla A. Notera att nu är det lilla a, inte stora a, så det är en typvariabel. Det betyder implicit en kvantor över alla a. Så funktioner från a till s kan jag betrakta som vektorer över de här skalärerna. Och samma definition av funktionen fungerar, men jag måste generalisera dess typ. Så funktionsdefinitionen är identisk. Men vad är typen då? Jo, för alla kroppar s så tar den en skalär av den typen och en funktion som representeras som är den här vektorn då. Och så ger den en funktion tillbaka. Då noterar den här asymmetriska typen, en skalär, en vektor och en vektor. Okej, så nu har vi plötsligt fått en instans inte bara för tvådimensionella vektorer, utan om vi gör en datatyp, säg data B. Om vi hade A förut som är X eller Y eller Z, så har vi då plötsligt en vektor som är tredimensionell. Eller för den delen data week lika med Monday, Tuesday, Wednesday och så vidare. Så får vi sjudimensionella vektorer. Man kanske tycker att sjudimensionella, vad är det för vits med det? Men vektorer används väldigt, väldigt ofta för statistik. Och när man samlar statistik, till exempel på veckodagar, så är det
en siffra per dag och det betyder att man har en funktion från dag till skalär. Så att sjudimensionella eller för den delen 365-dimensionella om det är statistik för hela året, vektorer är väldigt vanliga. Okej, låt oss ta ett steg framåt. Ett väldigt viktigt begrepp när det gäller vektorer är linjär kombination. Så här har jag skrivit något informellt på första raden, ett summatecken över ett i och sen ai.vi. Och med punkten här menar jag då skalning. Så att om man nu skriver ut det lite mer noga så blir det scale aivi. Så notera då som förut typen här att ai är en skalär medan vi är en vektor. Om vi vill göra den här notationen något mer Haskell-lik så kan vi introducera en funktion som vi kallar linjär kombination. Och här har jag då sagt att om vi har en funktion från i som jag nu kallar av typen g, en funktion från i till skalärer, en funktion från g till skalärer och en funktion från g till vektorer, så ska vi räkna ut en enda vektor. Så formeln är precis den som jag har skrivit upp här, nämligen att om vi tar in a, notera att a har jag nu klumpat ihop alla dessa a i, a0, a1, a2 eller ax, ay, az och på motsvarande sätt de här vektorerna. Och då definierar den som en summa över scale av ai och vi. Och här har jag bara skrivit det för tydlighets skull att det här är en funktionsapplikation av a på i och v på i. Så notera att vi har v här är inte en vektor utan det är en funktion som returnerar en vektor. Vilket vi kan se som en vektor i sig men det är inte det som är poängen just här. Och på motsvarande sätt så är a är inte en skalär utan det är en funktion som returnerar skalärer. Så är det en uppsättning av skalärer. Ungefär som vi hade en uppsättning av koefficienter i våra vektorer förut. Så att vi kan forma en linjär kombination av dessa. Och det som vi har som krav för att kunna implementera det är att summan, typen man just summerar över, ska vara ändlig. För om det här är en oändlig typ så är det väldigt svårt att få summeringen att terminera. Nu den informella biten som är kvar, sigma-tecknet här, kan också implementeras då som en kombination av en listfunktion och summa och map. Men jag behöver inte skriva ut detaljerna här utan det kan ni titta i boken. Okej, så en linjär kombination är en sån här summa. Det som är värt att notera i alla fall förstås att det här sigmat är implementerat med hjälp av den addition och den nolla som finns i den typen för vektorerna. Så jag summerar alltså resultatet av skalningen, vilket är en vektor. Alla dessa vektorer summeras ihop. Det finns ju nämligen två summor här. Det finns en summa på skalärer också, men vi summerar nu över resultatvektorerna. Okej. Ett väldigt viktigt begrepp kopplat till det här med linjärkombinationer är linjärt oberoende. Så om man har en uppsättning vektorer, till exempel här mängden av vektorerna från V0 till Vn. De kallas linjärt oberoende om linjärkombinationen av dessa vektorer blir 0 bara om alla dess koefficienter är 0. Och det här är lite abstrakt formulering kanske, men det är rätt så konkret i verkliga fall, i verkliga livet så tar man ofta enkla kombinationer. Så vi tar om vi har tvådimensionella rummet så har vi V0, jag kan ta det exemplet här, V0 är lika med 1, 0 och V1 är lika med 0, 1. Alltså om vi har två vektorer som jag nu skriver med liksom tvådimensionell syntax, det är egentligen tänkt som funktioner från A till dessa. Om den ena har en etta i första komponenten och den andra en etta i andra komponenten. Så hur vi än kombinerar dessa med linjär kombination så kan vi bara få 0 om vi har 0 av den och vi har 0 av den. Det vill säga vi har 0 av V0 och 0 av V1 vilket betyder att alla AI är lika med 0.
Så det här är då exempel på två vektorer som är linjärt oberoende. Så att vi kan väl säga att den här mängden av V0 och V1 är ett exempel på en samling vektorer som är linjärt oberoende. Det är också en väldigt vanlig bas för vektorrum. En bas är någonting som man kan använda för att uttrycka vektorer i. Okej, så nästa koncept är som sagt det här med baser då. Och om jag generaliserar från det tvådimensionella fallet till ett n plus 1-dimensionellt fall. Och man tittar just på det här fallet när man pratar om vektorer som funktioner. Så här har jag fortsatt den tvådimensionella notationen för den är mer kortfattad. Jag vill ha e0 som är en sån här basvektor som är en etta i första komponenten och noll i alla övriga. E1 har en etta i nästa komponent och noll i övrigt. Och om vi då tar komponent K, eller vektor K, så ska den ha nollor överallt utom i den position K där vi har en etta och resten är nollor. Så att generellt sett så kan vi säga att varje sån här EI är en funktion från G till skalär. Där G har jag nu för att vara konkret sagt att det är typen av alla värden från 0 till 1. Och notera då att EI är en sån funktion så att E i sig är en tvåvariabelfunktion. I är första argumentet och J är det andra argumentet. Men jag skriver det första argumentet som ett subskript eftersom det är väldigt vanligt att uttrycka det så. Så basvektorn EI i position J, alltså om det nu här är EK vi tittar på så är det kanske position 2 vi tittar på där. Så om positionen vi tittar på, J, och vektorns nummer, I, är samma, ja då är det en etta. Men om de är olika så är det en nolla. Så den här definitionen totalt sett definierar n plus 1 vektorer och varje sån vektor har en etta på exakt ett ställe och noll överallt annars. Och med den här konstruktionen så får man automatiskt en uppsättning av linjärt oberoende vektorer. Och de brukar man kalla för en bas, en ortogonal och ortonormal bas, vilket är egenskaper som är väldigt smidiga att ha. Så vi kommer att använda den här notationen med lilla e för basvektorerna och när vi har det så är det hela tiden den här funktionen vi tänker på, nämligen funktionen som är två argument, ger en etta om och endast om de är lika. Så det kan man säga e är ett likhetstest som returnerar skalärer. Den ena skaläran bevarar sin vektor, den andra skaläran trollar bort sin vektor, multiplicerar den med noll och gör den till en nolla. Okej, så vi har byggt upp nu en hel del struktur för att komma till det viktigaste begreppet. Och inte helt förvånande så är det homomorfier igen. Så vi har kommit till stunden när vi kan ta oss mellan olika vektorrum eller från ett vektorrum till sig själv för den delen. Så om vi har ett vektorrum V och ett annat vektorrum W så kan vi definiera en homomorfi från V till W som jag skriver lintran, HVW. Lintran är förkortning för linear transformation, alltså linjär transformation. Ofta kallas de här homomorfierna för linjära transformationer. Så vad är kraven för något ska räknas linjärt? Jo, H ska bevara nollan. Notera att jag har gjort ett litet subskript här för att tydliggöra. Så att vi har ett vektorrum som kanske har två dimensioner och ett annat vektorrum som kanske har sju dimensioner. Och vektorn i två dimensioner som är noll och vektorn som är sju dimensioner är noll måste vara kopplade med hjälp av H. Det är första kravet. Andra kravet är att addition av vektorer i det första rummet blir addition av vektorer i det andra rummet. Och det tredje kravet är att för varje skalfaktor S så är skalning i det första vektorrummet V samma som skalning i det andra vektorrummet W. Så att om jag tar en godtycklig vektor och
så kan jag med hjälp av de här reglerna sätta begränsningar på vad H får göra med dem. Jag får inte göra precis vad jag vill. På 0 så är den fullständigt bestämd, men även på de andra värdena så är det en väldigt lite frihet som är kvar. Vi ska utforska lite grann hur mycket den friheten är. Men först ett par exempel. Så vi har redan sett en funktion som är exempel på en linjär transformation, nämligen scale. Strikt sett så är scale av en viss faktor s för alla s en linjär transformation från ett vektorrum V till sig själv. Till exempel finns specialfallet att s är lika med 1. I så fall så är det identitetsfunktionen som ju alltid är en homomorfi. Eller om skalfaktorn s är 0 så är det funktionen som tar alla vektorer till nollvektorn. Det är också en linjär transformation. Vi kan ha s lika med minus 1. Då är det den som speglar i origo, så varje vektor v blir minus v. Så alla de är exempel på linjära transformationer. Sen ett exempel som vi också har sett tidigare i kursen, funktionen apply. Så apply av en viss konstant. Den gör om en funktion från a till s till bara ett värde s. Alltså en vektor som är från en indexmängd, som vi såg stora A till exempel för tvådimensionella vektorer och weakday för sjudimensionella vektorer. Om man väljer en viss dimension, ett visst index och gör apply, till exempel apply stora X, så får man då ut ett enda värde i det endimensionella vektorrummet. Och den funktionen som plockar ut det, alltså en projektion, det är också exempel på en linjär transformation. Så redan innan vi hittar på något mer komplicerat så har vi då en väldig massa exempel för alla s och alla c, hur vi kan projicera ut delar av ett vektorrum och fortfarande och göra det med hjälp av en linjär transformation. Okej, nu vill vi utnyttja de här lagarna. Så jag har behållit dem på lagarna på sliden, men jag har förminskat dem en aning. Och så får vi se vad vi kan säga om en allmän vektor V. Så här har jag bestämt mig för att titta på vektorer som är funktioner från en viss indexmängd i. Så att vektorn V här är av typ, jag kanske ska skriva det, V har typ stora V. Så att och jag låter den här stora V vara funktioner, oj, jag ska skriva ut det här. Funktioner från den här indexmängden G till någon skalär typ S. Får rita in ett litet streck emellan här så att man inte blandar ihop sig. Så V är en vektor, men det är också vektorn representeras i det här fallet av en funktion från G till S. Så det är g som jag indexerar över, så lilla i är av typen g. Så nu är det så att om jag har ett vektorrum med funktioner från g till s så kan jag använda de här basvektorerna, ei. Och de komponenter jag har, v här, är lika med summan av att skala om basvektorerna med den här faktorn. Så om vi tänker det tvådimensionella fallet så är det alltså x-koordinaten gånger ex plus, i den summan, y-koordinaten gånger ey. Så vx gånger ex plus vy gånger ey. Så det är bara ett sätt att skriva en vektor. Så det här är ett generellt allmänt fall. Om vi har en vektor så kan vi alltid skriva den som en summa. Så har vi h av en vektor så kan vi skriva den som h av en sån här summa. Och jag har gjort ett litet index här, v på sigmat, för att indikera att våran operation här är i vektorrummet v. Så summeringen är av v-vektorer. Och vi kanske ska vara tydliga med det här, att vi har också skalning av v-vektorer.
För sen är det då steg för steg konsten att flytta över våra operationer från V-rummet till W-rummet. Så det vi antar här är att W också är funktioner, men inte från samma G. Så att vi kan skriva upp det antagandet någonstans där vi får plats. Vi kan skriva här kanske att W, som är då H av V, har typen W. Och den typen är något annat G, G', men med samma skalära typ S. Okej, så vad har vi gjort i de här olika stegen? Jo, vi har alltså gjort, första steget var bara att säga att V är lika med detta. Oj, nu ska jag inte kladda ner min egen slide. V är bara lika med detta. Sen använder vi lagarna. Så H av en summa, då är det de här två lagarna som säger att det faktiskt blir en summa av H. Vi kan alltså flytta in H från plus på V-sidan till innanför vi använder plus på W-sidan. Så sigmat innanför här har blivit ett sigma utanför. Och det har varit ett V-summa och nu har det blivit en W-summa. Så om vi hade tvådimensionella vektorer från början så kanske vi har sjudimensionella vektorer nu. Eftersom resultatet av H är av en annan typ än indata till H. Okej, men i övrigt har ingenting hänt. Vi har bara flyttat in ett H ett steg innanför sigma. Nästa sak är då den här lagen, lag nummer 3. Och den säger att om vi har H av scale V så är det samma som scale W av H. Det är scale V, W av S av H. Och det betyder att vi flyttar H innanför scale V av en faktor. Och det är det som har hänt här. Vi hade scale V och nu har vi fått scale W. Vi har samma faktor, VI, men vi har ändrat på vår basvektor EI genom att applicera funktionen H. Så här har vi då stegvis flyttat in H från ytterst applicerat på vektorn V till att bara användas på basvektorerna EI. Så om rummet vi börjar från är tvådimensionellt så har vi då en summa av två stycken sådana här. Om det är sjudimensionellt så är det en summa av sju sådana här. Okej, så det kanske inte är så lätt att se, men det intressanta i den här härledningen är att för en godtycklig vektor, alltså alla vektorer i tvådimensionella rummet, till exempel det sjudimensionella rummet, så räcker det att veta vad H gör just på basvektorerna. Så det betyder att om vi känner att vi vill effektivisera vår beräkning, vi vet att vi kommer att beräkna en linjär transformation på tusentals olika vektorer, så kan vi förbereda oss genom att beräkna H för basvektorerna. Det är ett ändligt antal. Om det är tvådimensionellt rum så är det två, är det sjudimensionellt rum så är det sju. Vi beräknar dessa vektorer och vi kan spara dem i en datastruktur. Vi kommer att skriva M här för matris för att vi tar en vektor i taget. Notera att H av E0 är en vektor. Vi skriver den som en kolumn här. H av E1 är en annan vektor, H av E2 är en tredje vektor och så vidare. Och så fyller vi så vi får en stor tabell med data. Eller stor och stor, det beror på hur stora vektorerna är. Så resultatet av att applicera H på E0, E1 och så vidare. Och den här kan vi beräkna i förväg. Innan vi ens vet vilka vektorer vi ska använda transformationen på så kan vi i förväg beräkna den på just basvektorernas. Så att x-axeln, ett steg åt x-axeln, ett steg åt y-axeln och så vidare. Så att det här är den intressanta data som behövs för att representera en homomorfi. Och det begränsar också vad en homomorfi kan vara. Så okej, vi kan spara sånt i en matris och låt oss gå till nästa slide för att se vad det innebär. Så det här är bara samma beräkning upprepat. Jag har inte gjort någonting där och jag har också tagit med bilden. Men det jag vill identifiera här är att om vi betecknar en matris med skalärer SI som syntax så kan vi ta vår formel här som en evalfunktion och ha semantiken som den här linjära transformationen.
Så notera att matrisen här, det är ett rektangulärt mönster av siffror, om du ska lära dig siffror. Och semantiken däremot är en verklig funktion från ett helt vektorrum till ett annat vektorrum. Och vad är definitionen? Ja, om jag nu kallar den för eval, mv, vi hade en matris här, jag har en vektor här, så det är m och v som argument. Då är det här uttrycket, och det enda jag har gjort här egentligen är att jag har sagt att nu är det m i, om jag tittar på det jag kallat första argumentet m. Så att idén är att m sen ska användas på just dessa beräkningar av basvektorerna. Men generellt sett, för vilket m som helst av rätt typ, nämligen matris av rätt dimensioner, så kan jag räkna den här summan av skalade vektorer. Och det intressanta då är att genom att beräkna i förväg bara den här matrisen så kan jag sedan beräkna alla, eller funktionens värde för alla vektorer i V. Just det, okej. Okay. Så det råkar vara faktiskt vad vi hinner före paus. Vi kan bara sammanfatta här med att säga då att vi har definierat en algebraisk struktur för vektorrum. Vi har definierat de lagarna den har. Vi har visat att skalärer är ett endimensionellt vektorrum. Att funktioner från en indexmängd är ett flerdimensionellt vektorrum. Och att linjära transformationer från ett vektorrum till en annat kan fångas av att bara räkna ut vad funktionen gör på basvektorerna. Vilket kan samlas i en matris. Så att vi kan definiera en syntax som är en uppsättning siffror på ungefär samma sätt som vi hade en syntax för polynom som var ett antal siffror. Och sen semantiken är då en funktion mellan två vektorrum. Precis som att semantiken för polynomen var en funktion från R till R. Och det finns förstås mycket man kan göra med matriser och vi kommer att titta på det mer i nästa föreläsning. Men det viktigaste idén här är egentligen att säga att homomorfier mellan vektorrum är skälet varför vi använder matriser. Matriserna är inte bara påhittade som en rektangel i sig utan det råkar vara en lämplig syntax som passar bra till semantiken linjär transformation mellan vektorrum. Det var allt för den här gången.